Patrik, nu väntar den sista träningsmatchen för försäsongen. Vad blir viktigast i den? Ja, men det börjar bli dags att få ihop alla delarna över 60 minuter. Vi börjar närma oss en premiär. Så, många delar har sett bra ut under försäsongens gång. Så har varit lite fram och tillbaka, men nu vill man att det ska sitta lite bättre ihop allting. Kan du välja någon del i spelet som du tycker att utvecklingen har varit extra positiv eller extra stor? Ja, men jag tycker vi tar puckar framåt snabbt och liksom så fort vi vinner tillbaka dem, då är vi riktigt vassa. Få ett avslut på deras anfall så snabbt som möjligt och sen därifrån själva gå till anfall snabbt. Det tycker jag har varit bra många stunder och det ska vi fortsätta med. Försäsongsmatch eller träningsmatch handlar såklart om att hitta saker i det egna laget, bli bättre, utveckla, kanske till och med testa. Nu möter vi Rögle igen som blev förlust senast. Vill man ändå ta revansch? Kommer den här liksom tävlingsnerven in ändå? Ja, men så är det ju alltid när pucken väl släppt så är man ju så inne i det. Och, som du pratar om, man vill ju alltid vinna. Absolut. Sen såklart det är än viktigare sen när det väl blir skarpt läge när premiären kommer, men man vill ha en bra känsla och som jag var inne på, vi vill få ihop alla delarna till ett liksom. Det är det viktigaste och därifrån tror jag vi har stor chans att vinna. Och så för din egen del, Patrik Karlsson då, vad har du hittat, vad har du vässat den här försäsongen? Men det är väl som laget egentligen, vissa delar har funkat bättre, vissa matcher och sådär. Så det är på samma sätt där, få ihop defensiven och offensiven med och utan puck. Mot Rögle då, vem gör första målet från Frölunda? Det får bli jag då.